Det här är Tesla Model 3 i sin tredje generation eller uppdatering. Eller jag vet inte vad vi ska kalla det. På Tesla-språk heter den ju Highland. Och jag törs ändå påstå att det här är väl måttstocken. Även om Model Y är den mest sålda bilen i Europa och i Sverige, så är ändå Model 3 liksom originalet, måttstocken på något vis. Jag har själv aldrig ägt någon Tesla, ingen Model 3. Men jag har varit med och kört alla generationerna. Och väldigt mycket, för det blir alltid att man återkommer till den här bilen. Så det är kul att det finns en ny generation nu. Första gången jag kom i kontakt med den var i augusti 2018, där jag och min kollega Erik Wedberg åkte till New York. Plockade ut den i Meatpacking District på Manhattan. Ja, det var häftigt. Hi. Det går ganska hårt. Dakota. Ja, kanske marknadens bästa elbil just nu. Gud, man kan sakna New York, eller hur? När man befinner sig i Sverige i januari. Det ser ut som svartvitt foto liksom. Ja, vi ska inte prata väder, men även om så här, Model 3 kanske inte blev så billig som man först sa. Ja, den kommer ju kosta omkring 400 000. Blev den ju någonstans ändå så bra som man sa. Den kanske inte var riktigt gjord för svensk vinter, eller hur? För den första generationen saknade ju värmepump. Någonting som har varit vanligt på de äldre Teslorna är att värmen försvinner. Alla Model 3 mellan 2017 till 2020. De har elektrisk kupévärme. Den här har värmepump. Den andra generationen fick också värmepump, så det är bra. Men andra gången jag såg den här bilen, det var faktiskt i Göteborg. Såg den när jag och en kollega var ute och åkte på Hisingen och så bara, där åker en röd Tesla liksom. Så vi körde ikapp den bara, vi jobbar på en biltidning då, Teknikvärld. Då var det faktiskt en Volvo-förare som körde runt in och sa, nej, vad är detta? Det är bara en pekskärm där liksom, fattar ingenting. Och de skulle ju slakta den och titta hur de har byggt den. Så att någonstans var det ju ändå en måttstock. Och jag tror att det finns fler biltillverkare där ute som har köpt på sig Model Y och Model 3 och Model S och slaktar dem och kolla hur har de byggt dem. Det är jag övertygad om. Måttstock. Den stora skillnaden är ju invändigt på bilen. Eller stora skillnaden. Jo, men det har hänt grejer. Även, det är fortfarande skärmen här som regerar, helt klart. Men den här trälisten som satt här förr har man ju bytt ut till någon slags tygdito. Tycker det känns ganska snyggt, även fast jag gillar den här trälisten rätt mycket. Man har även gjort en slags aluminiumlist. Det ska se ut som aluminium i alla fall. Jag vet inte fasen om det är det. Som går runt hela interiören. Tycker jag också är rätt snyggt. Ett klassiskt bildesign-knep. Jag är inte lika förtjust i den här LED-listen dock som går. Jag vet att det är många som tycker sånt är coolt. Och det finns ju liksom i tyska premiumvagnar, BMW och Merca och så. Va? Jag tycker det känns lite billigt om jag ska vara helt ärlig. Men du som har ett vaksamt öga eller kan din Tesla vet ju att den stora skillnaden är ju att det finns ju inte en enda spak. De var ju liksom väldigt renodlade och digitala innan. Nu är de ju ännu mer digitala. Den tydligaste är ju blinkersen. Man är inte först med det. Det här har funnits i supersportbilar förr från Italy. Men det här är ju verkligen först i en bil för folket. Och det här kommer ju komma i kommande Model Y också. Var så säker, det törs jag ta gift på. Så hur funkar det här? Jo, men det finns en logik i det. Jättelogiskt egentligen. En blinkerspak, trycker den neråt och då vill du svänga vänster. Samma sak här, knappen neråt. Vänster, då blinkar den vänster. Det är ganska logiskt. Jag ska väl villigt erkänna att det är ofta jag är ute och krafsar där. Men jag har också en gammal hund och jag har svårt att lära mig att sitta igen. Det är väl bara vana helt enkelt. Jag tänker mig att det där får man nog in efter ett tag. Jag körde den här i höstas också och efter ett tag så tänker man inte på det. Men nu har jag kört min gamla Megane igen, så nu har jag spak igen i huvudet.
Bara som en bonus också, det som jag gillar. Man har ju snott vinkelfunktionen av Hyundai och Kia. Den kom först i Hyundai Nexo det här. Alltså att man använder de här yttre backspeglarna, kamerorna som sitter där. Som en extra hängsel och livrem, döda vinkelvarnare. När den blinkar där så ser man liksom döda vinkeln där. Det här tar ju såklart Hyundai och Kia extra betalt för. Det gör ju inte Tesla, för kamerorna finns ju redan och de sitter ju redan där liksom. De bara skickar ut i en mjukvaruuppdatering så får alla Model 3 och alla Model Y och alla Model S och X-ägare det här gratis liksom. Men det är inget nytt för nya Model 3, det finns i alla bilar. Problemet med blinkningen, det är ju såklart då när man kommer fram till en rondell. Det som händer är ju följande, att svänga höger, det är inget problem. Det är bara blinka höger och trycka så svänger man ju höger. Inga konstigheter, och då försvinner ju blinken när man rullar ut. Men när man ska svänga vänster, då trycker man såklart på vänster. Och så blinkar den vänster. Och så svänger man runt så. Det är ju det här då, nu när jag ska byta här. Fasen, vad blir det nu? Är det den då? Ja, knapparna, nej, det blev faktiskt fel. Ja, knapparna hamnar ju liksom upp och ner. Jag tror att, ja återigen, jag tror säkert man lär sig efter ett tag va. Men det är jäkligt svårt, och speciellt när det är massa trafik runt om som är och stökar. Det kräver liksom, ja, det kräver tankeverksamhet. Man kan ju nog så här fundera, varför gör ens Tesla det här och ta bort en blinkerspak som fungerar så bra, har alltid gjort. Ja, bara för att vara tuffa och häftiga, eller ja, men lite grann tror jag nog att det kan vara så. Men den största anledningen tror jag nog är ekonomi va. För även om man är duktig på att tjäna pengar på sina elbilar nu, så vill man nog säkert tjäna ännu lite mer och förenkla processen. En blinkerspak kostar väl inte mycket pengar, men en knapp kostar ju ännu mindre pengar. Och framförallt så blir det ju inget moment i produktionen att stoppa in spakar till höger och vänster. Där kan man nog spara en hel del pengar, för det här är ju liksom volymbilarnas volymbil, Model 3 och Model Y då. Spak behöver ju inte då lagerhålla heller på alla platser runt om i hela världen. Det är ju en jättekostnad såklart för biltillverkarna. Får man bort den så sparar man pengar. Och jag tänker lite så här, det finns någon parallell när Apple tog bort hörlursuttaget. Folk blev ju galna liksom. Och andra tillverkare utnyttjade det där och hånade Apple lite grann. Men jag törs nog påstå att många tillverkare kommer ta efter det här. Jag tror det, tyvärr. Det är faktiskt sämre för föraren, men jag tror många kommer ta efter det för att spara money. En annan funktion också då, som har letats upp på ratten. Vi går väl igenom hela ratten känns det som. Det är ju vindrutetorkaren. Den är ju på auto som oftast. Jag tycker inte den är så bra i Tesla. Jag såg att han Peter S gnällde på den också. Jag håller faktiskt med. Ja, men den är liksom för känslig. Den är för känslig, speciellt igår när det snöar. Jag har ingen bild på det, men när det snöar så blir den helt tokig liksom. Idag är den ju bra när det bara kan droppa lite grann. Den ställer man in, man trycker på den så, och så kan man styra den med ratten om man vill styra den själv. Hur kan en bil som bara har en skärm kännas premium? För jag tycker faktiskt, jag tycker Tesla Model 3 känns premium på sitt egna digitala vis. Kan vi bara börja med den här kartan va? Ni ser, den är ju snabb som bara rackarn, och vill man röststyra, navigera till Örebro. Tog den jättesnabbt, trots att jag slöddrar på det. Det kan vara ett bra tricks när man sitter i en bil så här, säga städer med Ö. Det är inte alla som fixar det. Men utöver det så finns ju allt här. Klart det är lite knäppt ändå att hastigheterna är här på uppsidan, men jag irriterar mig inte på det. Så har det alltid varit. Kanske en vanlig sak. Eller så vill man ha en head-up display. Jag bryr mig inte. Det här är en klassiker, att man styr ratten sådär. Jättedigitalt. Samma med speglarna. Ska jag göra det? Nej, jag orkar inte göra det nu. Det här har ni sett innan. Allt ställs in här. Jag tycker allt funkar väldigt bra. Det finns inget som jag riktigt saknar. Spotify, Apple Music, Tidal, ja det finns. För den som bryr sig om det och kan ju spela spel. Det är ingen vettig vuxen människa gör väl det. Man sitter och spelar spel i sin bil. Det gör man där. Kanske man gör. Det här tycker jag känns som en... Apropå det också, just att det finns Netflix, Disney, YouTube, ja, det där. Kul.
Det är ju en bil som appellerar till barn det här. Det tycker man märker på den här leklådan. Det är ingen slump att min dotter som skiter fullständigt i bilar säger att de vill ha en Tesla. Det är ju på grund av det här. Hoppa in i den röda här bilen. Menar du allvar? Ja, jag menar allvar. Så, du kan äta den så här. Så, du drar den. En konstig öppning. Det är jättekonstigt. Det ser massa gubb där, precis. Här? Ja. Oj, jag vill testa det där lite eller vad det Det var skissblock eller? Skissblock? Jag vill ha en annan färg. Jag vill ha blå. Vilken snygg blå det var. Och sen ändå på ett typiskt Tesla-vis. Det finns ju inget annat varumärke som kan riktigt göra det här. Tänk om Volvo skulle göra en karta där man nu kör runt på Mars liksom. Det skulle ju aldrig ske. BMW skulle ju aldrig pyssla med pruttkuddar eller det här med byta ut gubben mot en tomte liksom. Alltså det är något löjligt. Antingen tycker man det är löjligt eller så tycker man att det är lekfullt. Ja, bestäm själv. Det här tycker jag också bara knäppt. Det här vet ju ni som har en Tesla. Hur man styr hur man styr luftflödet med pekfingret så. Väldigt digitalt. Lite coolt också. Apropå digitalt, med lite pillande går även byta ut låssignalen till egentligen vilket ljud som helst. Döp en ljudfil till lockchime.wave. Lägg den på en USB-sticka och ladda in den i bilen och du har en egen komponerad signal. Varför inte ett ljud, en fras eller en mening varje svensk känner till? Nej. Jag tror faktiskt inte. Nej. En annan funktion som har letat upp på ratten är ju lampor. Nu sitter en knapp där man trycker på. Förr satt vi på en spak där ute på Model Y, gör det inte så? Nej, men det sitter på spak, ja. Nu sitter på ratten i alla fall. Jag tycker att det funkar ganska okej för att den är alltid inställd på auto. Alltså, du vet själv när man kör bil, 95% av gångerna så bemödar man sig ju inte ändra det där på en ny bil. För att det sköter sig själv och den kan blända på av automatiskt. Det den inte kan däremot när man kör så här, det kan inte följa med i ljusbilden som så här lite modernare LED Matrix-lampor som Volkswagen kallar det för. Och den kan inte skära ut mot mötande fordon, så man kan inte köra med hellyset på hela tiden. Utan den antingen är den på eller av och det reglerar den själv. Ibland hänger den inte riktigt med och då kanske man vill styra på och avbländning själv. Jag höll på att bli tokig när jag fattar hur man ändrar det där. För det är inte som på en vanlig bil. Dels så måste man slå av autoläget. Trycker man på knappen där först och så trycker man av det med pekfingret där. All right, auto av. Lite mäckigt ändå får jag säga. Sen när man ska blända på och av, hur gör man? Jo, man trycker inte på en gång för då bara blinkar den till sådär. Det räcker inte utan du måste hålla in knappen. Så. Då bländar den på. Man slår av den igen. Trycker man igen. Så bländar den av. Det funkar, men hade en spak varit bättre? Ja, det hade det nog. Det är inte lika mäckigt som blinker sen, men jo, lite mäckigt är det. Jag kan väl beröra det här med autopiloten också då. Tesla tror ju inte på det här med LiDAR, alltså en laser som känner om sin omgivning, utan de förlitar sig helt och hållet på bilens kameror. Och oavsett vilken autopilotnivå du väljer så kommer du ha samma typ av kamerapaket liksom. Oavsett om du köper en 3 eller Y eller S eller X. Det är alltid samma kamera runt om. Det handlar helt enkelt bara om mjukvarunivå. Och den här bilen råkar ha full self-driving. Lägg inte dina pengar på det ska jag säga direkt. För det innebär ju bara... Ja, men det är fortfarande i ett betastadie och reglementet finns ju inte där än. Så att nej, den här bilen kör inte alls helt för sig själv. Kommer upp till den mittemellan nivån, då kan man aktivera autopiloten som man alltid gör. Man trycker där en gång, trycker man 2 gånger. Så aktiveras den och så ser man att den kör där. Håll ögonen på vägen säger den nu. Det gjorde den faktiskt inte förr på de tidigare Tesla. Men det var också en ny EU-reglement. När man går upp till den här mittemellannivån då kan den ju alltså byta fil
själv. Tycker man att det funkar bra? Ja, det gör det väl. Det funkar väl helt okej ibland. Ibland fattar den ingenting liksom. Nu går jag in här igen då. Rid lite rätt på ratten, säger den. Alltså det är faktiskt helt meningslöst att lägga 30 000 spänn på det också. Jag tycker man ska spara sina pengar och köpa. Den autopiloten som ingår i varenda Tesla man köper räcker gott och väl. Så lägg inga pengar på autopilot. Det är helt enkelt mitt råd. Men med det sagt så tycker jag att den funkar bra. Se hur långt det går då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Där. 14 sekunder. Nu har jag åkt runt här under dagen och alltså det finns en grej som de andra tillverkare inte har en chans. Inte har en chans. Nu har jag kört, ska kolla hur långt jag har kört idag. Det är inte så långt, men det är ändå 4 grader ute. Jag hade önskat att det var lite kallare, för det hade varit roligare att testa ändå, men så är det. Jag har kört, jag har kört 16 mil idag har jag gjort. Faktiskt lite mer, men okej, jag nollar trippen efter 16 mil. Jag brukar ju så här berömma bilar som får ner förbrukningen till typ 1,7 kilowattimmar, 1,8. Den här bilen spöar allt. Det här är liksom S-et i rockärmen, tycker jag i alla fall när det kommer till Tesla. På 16 mil, och jag har kört blandad körning minst sagt. Motorväg, ganska mycket motorväg faktiskt. Landsväg, lite liksom i stan också när man kommer in här. 1,39 kilowattimmar per mil. Det är sjukt lågt. Och kollar man här på den här senaste förbrukningen här, de senaste 5 milen, då är den nere på, det står 1,16 där. Det betyder alltså 1,16 kilowattimmar per mil. Det finns inte en bil i världen som är så snål. Det tycker jag är jättehäftigt. Den har ju ett användbart batteri på 75 kilowattimmar. Snacka om att den är duktig på att använda det lilla man har, ska jag inte säga, för det är inte litet, men det är inte 100 kilowattimmar som många lyx-elbilar har. Det imponerar mig jättemycket. Jag fattar inte hur de fortfarande kan bygga så snåla. Eller varför inte alla andra har kommit ikapp. Idag är långresa nummer 1. Om det blir 2, då 1. Mil körde på motorväg och med en förbrukning på 1,84 kilowattimmar per mil. Det är bra. Det är bra. Nu är det 3 minus ute också och jag hade 33% batteri kvar som jag hade kunnat kört 10 mil till utan problem, absolut. Jag märkte att den drog, det gör skillnad på de här temperaturen, märker man ju när man kör, speciellt på motorväg. Det kanske var 3 grader när jag lämnade Stockholm. Då drog den ungefär 1,7. Men nu är det 3 minus, då är den 1,84. Det är skillnaden då. Det blir lite skillnad. Men det är en väldigt bra bil att ta på långresa. Det verkar vara för kallt för att få full effekt på laddningen nu. Laddar med ungefär dryga 120 kWh. Trots att jag förvärmde batteriet. Ja. Vän av ordning kanske undrar, hur funkar den här växelväljaren? Den har ju ingen växelspak utan allt sker på skärmen. Och det gäller Model 3, Model S, Model X nu. Du kommer även börja gälla på Model Y när den uppdateras. Det kan jag lova. Jo, den fattar ju det själv. Nu står jag parkerad framför en bänk här. Med stor sannolikhet vill jag ju inte köra framåt då. Då räknar den ut själv. Aha, okej, Glenn kanske vill köra bakåt. Det ser den ju med sina kameror. Och så då räcker det med att trycka på bromsen som ni ser där. Tryck för att lägga i R. Så då gör jag det så. Lägger mig i backen. Så är det klart. Eller då så kan man göra sådär. Man trycker på bromsen och så drar man den uppåt så. Kör framåt. Det är inte svårare än så. Ganska enkelt, eller hur? Och vill man lägga i P,
Då trycker man på P eller så tar man på lossbältet. Så lägger den också i P. Ja. Jag tycker faktiskt det funkar bra. Jag står inte alls på det. Blinkers står jag med en del på. Det där står jag inte alls på. För att man kan väl då... Är man en reaktionär farbror så kan man säga, men komma in där med kalla fingrar och trycka på det där. Men då använder man väl bilen fel. Man förvärmer väl alltid sin bil i appen, gör man inte det? Om man inte gör det så förstår den själv hur man ska köra. För 180 cm människa är baksätet rymligt. En liten pekskärm för kidsen att gamea på eller kolla film finns även, samt att stjärtvärme ingår även bak. Däremot får man väl ställa sig tveksam till den upplevda kvalitetskänslan. Jag tar mycket här. Lyssna på plåten, det känns som den liksom flexar. Det här är ju långt ifrån premium. Det här är inte ens lågpris, det här är något annat. Bagaget är såklart mindre än i Model Y, men förvånansvärt stort ändå. En barnvagn går i. Den här från Thule är ovanligt bred, men pillar man bort hjulen finns rätt gott om plats kvar. Imponerande också att man under lastgolvet får plats med en hel kabinväska. Facken på sidan är rymliga, så även förvaringsutrymmet under huven. En annan uppdatering är de förstärkta dörrarna vid en sidokrock. Man säger själv att man har förbättrat chassit, fjädringskomforten, bytt ut bussningar och sånt där. Och ja, man kan väl säga mycket om Tesla Model 3 när den kom och Model Y för den delen, men båda är ju stenhårda. Kör man över en ojämnhet med dem så känner man det ju upp i kroppen. Inte alls bekväma. Men ja, nu har jag kört 100 mil ungefär med den här. Körde 100 mil i höstas också. Har den blivit bättre? Absolut. Ja, men nu är den bra. Inte på något vis så här Citroën mjuk. Det är fortfarande en ganska stum bil där, fast i chassit, men den är inte obekväm utan den är, jag ska säga att den är bra. Körmässigt då, ja, jag tycker den är ganska lik förra trean ändå. Den känns ju väldigt nätt på vägen. Det kan jag tycka är lite trist med Yr om vi jämför med liksom Tesla internt så. Sitter ju väldigt högt i den. Det blir inte svajigt kanske, men jag trivs bättre i Model 3. Lite mer nedåtplanterad. Och sen är den ju snabb som bara fucking sen va, såklart jag ska. Vad har den nu? 400 någonting hästar. Kanon mycket. Long range räcker minst sagt gott och väl. Den är ju snabb som en, ska man säga en pil då kanske. Ibland kan man se, nu generaliserar jag det här, men ibland kan man se en tjej som kör en Model Y Performance eller en Model 3 Performance, så tänker jag så här, det finns inte en tjej alls som säger så här, men älskling, vi måste köpa en Performance. Det där är en kille, det är en killes logik det där, en tjatare. Kan man få mer så vill man ha det, men om du är tjej och tittar på det här och så har du en kille som tjatar i öra på det, vi måste köpa en Performance, älskling. Nej, säger du då, nej. Det behöver vi verkligen inte, för Glenn har sagt att long range räcker. Så får jag slut på den diskussionen, för det gör den. Jag ska säga också ljudmässigt, har ljudkomforten blivit bättre eller sämre? Man ser ju i alla fall på rutorna att de är tjockare nu, bättre laminerade. Och jag menar, ni hör ju nu när jag pratar, det är absolut inget problem att hålla en konversation på något vis. Och nu kör jag ändå i 93 km i timmen. Jag tycker ljudkomforten definitivt är bra. Gud, jag alltid känns som att jag säger att det är bra. Jag avslutar alla pratar med, det är bra. Men det är det som är grejen. Ja, det mesta i den här bilen är faktiskt bra. Fan vad snabb den är! Den är ju väldigt kul att köra alltså. Det är kul.
35 mil och 1,82 kilowattimmar i snitt. Ja, nu är det 9 minus då, men det var nog inte, snarare 5 minus kanske i snitt. Ja, det är bra. Nu är vi framme. Av med paddan, unge.